I den här uppgiften så ska jag räkna kvadratroten ur 300 delat med kvadratroten ur 3. Och Den är svår att räkna utan räknare om man inte använder räkneregler för kvadratrötten. Och om jag har kvadratroten ur ett tal som jag kallar för a delat med kvadratroten ur ett annat tal som jag kallar för b så är det här detsamma som kvadratroten ur a delat med b. Så det här kan jag skriva som kvadratroten ur kvoten 300 genom 3 och 300 genom 3, det blir 100. Så det här är detsamma som kvadratroten ur 100 och kvadratroten ur 100, det är 10.